så ska jag åka buss. Ska inte stan på ett möte. Och jag har dygnat, så jag är sjukt trött. Ska bli intressant. Vilken kille? Där kom en idiot på bussen också. Här idiot? Ja. Gå in och prenumerera på han. Ja, han har fått viral. Ja. Han har massa knepiga delmål också. Oj. Nu väntar jag på att få komma in. Det är en kvart kvar. Tommy var snäll och gav mig cigg och energidryck. Så nu får ni verkligen gå in och prenumerera på Antuka. För att han är så snäll. Även om det var Palmal, men det är tanken som räknas. Hej bloggen. Det var ju så att jag var borta en liten stund under förra bloggen. Och jag känner att jag är skyldig er en förklaring. Och det är ju så här att Batman här, han har flyttat in till mig och han ligger mest och sover. Men käften! Ja, i alla fall. Och han har slutat ta sitt ansvar. Så när Jokern började ställa till det nere i Gotham så... Alltså, Batman tänkte inte göra någonting. Så jag fick ju åka dit och ställa allt till rätta helt enkelt. Men nu är jag tillbaka och vloggen ska nu vara i goda händer. Yo, yo! Stöket som fan är i bakgrunden, jag bryr mig inte. I alla fall, nu har vi nått 40 prenumeranter och som utlovat så har jag börjat blogga. Så jag länkar den i beskrivningen så kan ni gå ner och ja, följ med där också om ni vill såklart. Det är inget tvång, men jag ska börja blogga där varje dag. Så ja, jag har även lagt ut en ny låt, 3 på natten. Jag la ut den innan den kom ut på Spotify. Så den kan ni gå och lyssna på min kanal också. Om ni vill höra den innan den kommer ut på Spotify. Om den inte har kommit redan när den här släpps. Det vet jag inte, men gå gärna in och lyssna i alla fall. Folk verkar gilla den och det känns jävligt kul. Jag fick 100 views i alla fall på en dag. Och det är inte dåligt för att vara mig. Ja, vad ska man mer säga? Ja, just det. Idag är det den 17 maj och idag har jag varit tillsammans med Sanna i 3 månader. Så grattis till oss. Det kommer bli många mer månader antagligen. Antagligen, ja men ja. Jag skriver nog mer om det i bloggen också, så gå in där. Jag tror jag måste städa en garderob med lådor i. En garderob med kläder och grejer i. Den här tror jag att jag hade i typ 6:an. Hej Allan! Nu är vi hos pappa. Allan är väldigt glad idag. Ja, vad gör pappa? Vad gör husse? Du säger hej till vloggen. Säg hej vloggen. Ja, så här ser det ut här. Mycket fint, här är jag uppvuxen. Idag ska vi grilla. Ligger och myser i solen och så. Jag blev grön. Gött. Nej, skulle du inte ha bollen nu? Jo, det skulle du. Okej. Nu har jag bollen. Oj. Allan. Allan. Allan.
Nej. Okej. Har du tröttnat nu? Jag som skulle visa vad duktig du var. Ja. Ja, det kan det vara. Vad är det för någon som ligger där då? Oj, jävlar. Nu blir det fart på honom. Ska du hem till mamma, du? Vad kul, en kompis. Min gamla skola. Hallå, nu har vi åkt marscha. Vart och hämta Zack. Sitter där bak. Och jag träffar min halvbror för första gången. Eller vad man ska kalla det. Pappas nya tjejs son. Ja, i alla fall. Trevligt. Nu ska jag handla kattsand så att katterna blir nöjda. Vänta på pappa bara. Så ja. Och mobilen dör snart. Här är Zack. Hej Zack. Han säger hej. Ja, hopp. Pappa fastnade där inne. Där kommer han. Min sista cigarett och pengarna är slut. Så när vi röker den bara stanna och njut. Är på min sista cigarett, har inte en snus. Så när jag röker upp den, låt mig ha min minut. Är på min sista cigarett och pengarna är slut. Så när vi röker den bara stanna och njut.